Hej alla, välkommen till min kanal. Jag är med dig med en underbar video adjö till Tuba Bayukustun som har gjort sig ett namn med sina framgångsrika projekt. Hon kunde inte hålla tillbaka tårarna i en intervju som hon gav nyligen. Tuba Bayukustun, den berömda skådespelerskan, är inte likgiltig för den kritik som riktas mot henne och de lynchkampanjer hon utsätts för på sociala medier. Alla attackerar mig. Han berättade om de svåra tiderna han gick igenom. Tuba Bayukustun uttryckte de svårigheter hon upplevde under intervjun i tårar. Berömd skådespelare, varje steg jag tar kritiseras. Oavsett vad jag gör eller säger så finns det människor som motsätter sig det. De lynchar mig ständigt på sociala nätverk. Jag orkar inte längre, sa han och blev känslosam. Tuba Bayukustun, sociala mediers pessimistiska ansikte utåt, pratade också om sociala mediers inverkan på hennes liv. Sociala medier gör att vi kan sammanföra människor och dela bra saker, men det kan också vara destruktivt. Jag får hundratals negativa kommentarer varje dag. Den här situationen gör mig väldigt trött, sa han. Den berömda skådespelaren stänger ibland av telefonen och håller tyst ett tag och tillägger att han helst håller sig borta från cheferna. Tuba Bayukustun berörde också frågor om sitt privatliv i intervjun. Alla undersöker vårt privatliv. Vem jag träffade, vart jag gick, vad jag gjorde övervakas ständigt. Folk sätter press på mig inte bara för dina framträdanden utan också i ditt privatliv. Jag vill att det här ska ta slut nu, sa han. Efter att intervjun publicerats strömmade stödmeddelanden in på Tuba Bayukustun på sociala medier. Fans och kollegor delade olika inlägg för att uppmuntra den berömda skådespelaren. Tuba Bayukustun förklarade att hon var tacksam för detta stöd. Jag skulle vilja tacka alla som trodde på mig och stod vid mig. Din kärlek, vänskap och stöd är mycket värdefulla för mig, sa han. Tuba Bayukustun meddelade att hon trots alla svårigheter inte gav upp sin passion för sitt yrke och förberedde sig för att framträda inför allmänheten med nya projekt. Dessa svåra dagar kommer att gå över. Han skickade hoppfulla meddelanden till sina fans och sa, jag älskar mitt jobb väldigt mycket och jag kommer att fortsätta att göra det efter bästa förmåga. Efter intervjun blev Tuba Bayukustun, som slog igenom stort i tidningsvärlden, återigen uppskattad för sin uppriktighet och ärlighet. De känslomässiga ögonblicken och uppriktiga uttalanden från den berömda skådespelaren väckte empati hos många människor. Tack för att du tittade på min video, hej då, vi ses i nya videor.